Ja, dejligt välkommen alla barn till det första Christiania barntelevisionprogram. Och idag ska vi lära oss något viktigt. Vi ska lära oss att göra vår egen puffe. Inte en köpepuffe, utan en hembrukspuffe man kan ta från överallt i hela hemmet. Vi tar det långa bladen, vi tar det feta bladen, vi tar det många bladen. Vi behöver också ett papper och en säge. Först tar vi och klipper det färdiga bladet. Små, fina bitar. Bara att klippa. Ja. Så tar vi det långa bladet. Klipper det också. Ja. Sen slutet tar vi det många bladet. Bara klippa det. Ja, det är fint. Vi tar också lite hemmebladet. Det man kan ta vilken bladet som heter. Man måste prøve sig frem til en egen bladning. Hvad passer den ene menneske? Det er ulike. Den tager vi bare den pappe. Rulle ind den mange bladen. Det er vist. Til en liten rulle. Det er vigtigt at få rigtig stykke. Ja. Med en liten snor der, ja. Så tager vi den til der. Og hvis jeg nu får bare en tænder eller noget. Ja. Ja, en tænder. Ja, tak. Det tænder jeg bare altså. En fine puffe. Ja, den er fuldfaldet lidt stark, men den bliver starkere. Rødjører, blærkes, rødjører og røkke en puffe. Og næste gang i morgen skal vi lære os at hitte der blodflødekanalen i armen, vi kan da sprude. Men bare glem ikke, en puffe er den bedste ven. Så hvis morgen har en bra dag med din puffe.